Hej alla badmintonälskare, Peter Andersson från Karlskoga här. Jag vill bara passa på att slå ett slag för coach Andrew här i Kuala Lumpur. Om du så att du vill åka till Malaysia, eller Kuala Lumpur, och njuta av staden, passa på och träna badminton, så ska ni inte missa den här killen. Han är professionell coach sedan mer än 10 år tillbaks. Han tränar toppspelare i Malaysia och har gjort så under hela tiden. En av de få som verkligen kan spelet in och utan och dessutom har förmågan att lära ut på ett sätt som är unikt skulle jag säga. Det spelar ingen roll hur gammal du är eller vilken nivå du är på, så kommer han ge dig saker att arbeta på för att ta ditt spel till nästa nivå helt enkelt. Du hittar honom på Facebook eller Instagram, Tactical Badminton. Bara sök upp honom där. Lycka till!